jobbar på ABF på fackliga enheten så jobbar vi mycket mot de fackliga medlemsorganisationerna och då handlar det om att vi utbildar deras medlemmar för vi tror att alla medlemmar behöver ha kunskap för att vara med och påverka. Alltså det räcker inte att de förtroendevalda äger sanningen eller äger kunskapen utan det måste medlemmarna också och då blir organisationen starkare. Alltså jag gillar fackföreningsmöten det är ju, och politiska möten och så va? Och det är viktiga beslutande instanser men oftast blir det mer beslut än det blir diskussion. Och alltså, slutar vi diskutera så dör vi alltså, då dör idén. Så att där har vi alltså, en viktig roll. Vi sköljer bara över dem lite grann så det är lätt. Men är det någon mer? Jag heter Roger Stenby. Och jag jobbar på Poståkeriet i Kungälv. Och jag håller på med, jag är handledare då för ABF då, emellanåt. Hä? Var det någon som sa LAS där eller? LAS, ja. Det är en rätt stor lag. Eller vi kan skriva ut den kanske. Vad den betyder. Facket beställer ju kurser från ABF då. Och de syr ihop en sån här då, facklig medlemskurs. Som denna då är ju tvärfacklig då, det är olika förbund då som är med. Den är upplagd på 3 dagar. Och man ska lära sig om facket, alltså man kanske inte har någon kunskap alls från början. Utan man är med i facket och lägger sina pengar varje månad, men man vill gärna veta vad det innebär. Sina rättigheter, skyldigheter. Och facket innebär vad man kan få hjälp med och sådär. Så att vi talar om liksom vad facket är, alltså grunden, historien, varför det tillkommer, varför vi behövs. Och lagar, avtal, försäkringar. Ja. Så man vet, när man går härifrån, då ska man ju känna att ja, men nu vet jag liksom varför jag är med i facket. Mitt namn är Ron Vega. Bor i Mölndal, jobbar även i Mölndal. Jag var nyfiken på vad facket hade att erbjuda. Vi inskaffade ju kollektivavtal för inte så länge sedan på vårt företag. Och det var ju lite folk som stack iväg på kurser titt som tätt. Så då satte jag mig ner med en representant från facket på vår avdelning. Då gick vi igenom alla kurserna och då visade det sig att den här verkade vara mest intressant. Alltså man läser ju något nytt om man är, alltså vidare man inte kommit hit för att slippa jobba då. Men det viktigaste anser jag är att man går från en kurs med något nytt som man kan ha användning av i arbetslivet och det tror jag att jag kommer ha efter den här kursen. Du får sitta med och få lyssna och du får ha åsikter. Ja, men du bestämmer ju inte alltså. Ja, men man får med, man ska veta när de tänker göra stora förändringar och sånt va. Det måste de säga till den fackliga organisationen. Så man kan säga det, tuta och köra, att de tutar innan de kör över den då. Ja, lite grann så att de är tvungna att göra. Så att,